Hej och välkomna till uppvärmningen. Skönt att få vara inne. Det är svinkallt ute på Sovalla just nu, tisdag förmiddag. Ska bli fortsatt kallt imorgon. Kan ställa till det vad det gäller barfota. Framförallt barfotakörningen bak, tror jag, för jag är ute och kollar på banan här. Och det är löst och så är det hårt under som det är. Och det är det så här kallt och fortsätter vara det, så det är inte så mycket man kan göra åt det. Saltet slutar ju verka. Och ja, det är värt att ta med sig sina beräkningar. Vi börjar den första avdelningen då, och där favoritskapet innehas tidigt på veckan av tre Traveling Man, som är en utav två favoriter, också fyra Miss Shape som vann senast efter en smyglöpning. Nu är 1600 meter, passar Miss Shape bättre egentligen. Då kan hon till och med tänka gå i ledningen. De här två höjer sig klart över övriga, och den som jag i övrigt har fastnat för, det är nummer 10 For Life, som faktiskt spurtade riktigt bra senast och är värd att sträcka i den första avdelningen. Vidare till den andra avdelningen, klar favorit nummer 8 Down Four, som har varit lite tveksam till några gånger och ändå löser väldigt bra för hästen Erika. Nått ledning, önskar position. Och jag tror att han är sårbar om han blir hängande i spåren. Jag har sagt det några gånger innan. Han springer ofta, bryter in mycket svängarna. En sån häst gynnas väldigt att få komma ner till sajen. Den här gången tror jag att det väntar svar invändigt. Och jag tänker gardera emot Downforce. Fem stil, jättebra senast. Då var det barfota, kommer nog inte gå att köra så imorgon. En som är van att gå med skor broddar, som jag tror mycket på, det är nummer 4 Mended. Den hästen gillar jag starkt. Och men det var jättebra som tvåa senast mot bra motståndare, även om det inte räckte till vinst den gången. Och jag tycker han levererar varje gång, och det är faktiskt min vinnare i loppet. Vi går vidare till den tredje avdelningen och ett storlopp, vinterlopp, lägre klass. Och här har vi en favorit från Finland, nummer 1, Allegria Dream. Jag har varit in och kollat i det finska lopparkivet på den här hästen. Det här är veckans bästa spik, vill jag påstå. Det finns ju en liten akilleshäl, jag förstår. Jag har inte sett av någonting på de här två video eller de två senaste loppen. Det är att hästen kan vara lite ivrig från början och att innerspår av den anledningen skulle ställa till det. Men hästen i övrigt är snabb och vann ju, som ni säkert kan se på bilder här också, på ett mycket övertygande sätt i sin senaste start i Finland. Rundade då från andra utvändigt på bortre långsidan och försvann ifrån till en överlägsen Victoria. Ja, det var och räckte och blev över för att vinna det här loppet i alla fall. Vi är vidare i den fjärde avdelningen. Det är ett långlopp, 3100 meter. Och min favorit och de flestas favorit i loppet, nummer 13, Yamani Hornline. Han gillar ju det här med tre varv. Ju längre, ju bättre för honom helt enkelt. Och senast återkom han efter vila. Jag tyckte han gjorde en klart godkänd prestation, även om han mötte bra hästar den gången. Och han gick faktiskt 14,6 sina 2680 meter. Och det räckte ändå inte. Och då hade hästen inte starta på ett tag, och enligt rapporterna från Stall Färjesson så är det uppåt fortsatt på det här. Ett frågetecken finns det bara som jag ser det. Det är om det är så kallt så att det inte går att köra barfota fram. Jag vet att hästen har varit klart sämre och varit tvungen att gå med skor framtida, så håll koll på det. Men jag förutsätter, som det känns just nu, att det ska gå att köra barfota fram, och då tycker jag Yamani Hornline är en given spik. Motståndaren är nummer 8 Uno de Juflo, som är, har övertygat och gillar också lite fasta banor. Det gäller att det inte är för löst, för då tror jag att han också kan få problem. De här två, sen är det en bra bit ner till övriga. Vidare till den femte avdelningen. Återigen ett storlopp, full distans den här gången. Believe Me, nummer 9, favorit. Mycket bra senast, tyckte den så fin ut, och det var överraskande avslutning den bjöd på 2-6. Men det är en häst som går barfota, och det är knappast aktuellt att kunna göra det den här gången. Och det är ett minus, tycker jag, och det finns andra att ta fram. Framförallt 5 My Love Star, tycker jag, är kanske min första häst i loppet. Var med de här förutsättningarna, kommer med en fin seger i bagaget. En som var än bättre egentligen var nummer 7 Famna Kjell. Örjan kör den här gången. Hästen gick senast med halvstängt huvudlag och kraftigt förbättrad offensiv körning.
höll jättebra. Ofta så ursäkta, så tycker jag att man får en negativ reaktion när man får en sån där överbra prestation gången innan, så att och så dessutom är det full distans, så att hon ska med givetvis, liksom kanske stallkamraten och 12 Baroness Boko på lappen, men ingen av dem litar jag på fullt ut. My Love Star, nummer 5, första hästen, men ett topp att gardera. Och så en i den sjätte avdelningen. Och så här tycker jag man ska gardera på, jag säger att tidig favorit är ett Mercury Broline. Går jämnt, säkert, stabil, givetvis intressant. Mörja, 9 Elegant är ju klart bästa hästen, men inte heller att lita på. Den han har sett hygglig ut, men det, han kommer bli bra. Men han har varit lite ofräsch till och från, och det har ju också visat sig i resultatraden flera gånger. Övriga gillar jag 7 Crash and Burn, har ett vettigt läge. 15 Peaberry som gör comeback, kommer från Larssonstallet, de har ju form på grejerna. Jag tycker också att nummer 10 Quizzle och Gwen har visat lite förbättrade takter och kan vara värd en varning här, men också det här är ett garderingslopp. Så där har vi fått lite vätska i strupen och kan återuppta det hela. Vi är framme vid dagens dubbel, de två sista avdelningarna, och två riktigt fina lopp avslutar veckans V86. Caddy Galant, derbyhästen, gör comeback i den första dagens dubbelavdelningen och givetvis superintressant, men inte frånvaro. Plus att det är en barfota häst när han är som allra bäst, tycker jag att han känns given att gardera, och det finns ju starka motbud där framme. Pine Rolls vann inte senast, men blev fast med sparat och visade i alla fall fortsatt form, och min tidiga ledare i loppet, och därifrån har vi visat flera gånger hur bra han är. Stay Daylight också utvändigt väl så bra, tycker jag, som häst. Kanske får göra det tuffa vägen den här gången. Och ska vi gå bakom de tre nämnda hästarna, så är det ju framförallt två Chip Dealer som är intressant från ett bra utgångsläge den här gången, tycker jag. Och Donald Duck Thomas som kan, men frågan är om han vill sticka nosen först när det ska till. Sen tunnar det ut rätt så markant där bakom, tycker jag. Och var det ett fint lopp i dagens nummer 1, så är det nog ännu finare i den andra avdelningen. Favorit Polly Frontline som övertygade stort förra veckan. Och hade jag vetat att det hade gått att köra barfota runt om, så hade jag föreslagit henne som en spik igen, med tanke på den insatsen. Men nu blir det nog barfota bara fram som det ser ut. Och då, ja, då är de för bra för att bara våga tro på henne fullt ut. 3 Famous Dream, mycket betrodd, bra läge. Lennart från Sest, jag gillar den också. Hon är med och gör upp om det, men det finns många övriga. Latitude Broline har ju varit fantastiskt bra på slutet och en given motståndare. Jag nämner tidigt också 2 OU Glide som vi fortfarande väntar lite grann på att den ska leverera. Vi har bra hästar som Dicey Spice i 12:e spår. Hon kommer ju alltid in om de kör för fort. Tycker 10 Omelett är ju en bra häst som ska också nämnas. Liksom 1 Good as Princess, om de får de där smygloppen om de här stora eller förhandsavriterna kör mot varandra utan någon anledning. Ja, lite halvklurig omgång, men det är ju jackpot, så att det finns all anledning att sätta sig in i det här, och jag tycker det inte ser omöjligt ut. Jag tror att det är inte så många lopp där det kan komma de där superskrällarna i. Och som sagt, av veckans bästa spik, den kom ju från Finland i den tredje avdelningen, nummer 1, Allegria Dream. Vi kör vidare på Sovalla på söndag också den här veckan, så att det är full fart. Håll koll på fortsatta uppvärmningar som kommer senare i veckan.